Jag är glad och stolt ordförande för Berkehus när vi nu ska inviga vårt nya höghus, Malmgatan 21. Det är nästan 55 år sedan vi senast byggde ett höghus. Som vd för Berkehus så måste jag ju säga att det är ett stort symbolvärde att nu kan vi inviga ett höghus. Förra gången man hade ett höghus som byggdes var 1961. Och det är alltså längre sedan än jag är född 64, så man förstår ju själv att det är några år sedan. Och nu får jag stå här och vara med och inviga ett nytt fräscht höghus. Det känns fantastiskt. Det här är ju tredje gången nu, de sista 6 åren som vi faktiskt bygger nya bostäder. I det här fallet då 37 nya lägenheter, som är mycket för en ort som Smedjebacken. Det man får är ju en fräsch lägenhet och man slipper klippa gräs, man slipper skotta snö. Och några får ju fantastisk utsikt över Smedjebacken, men framförallt så får man ett centralt, funktionellt och trevligt boende. Snart är det dags för inflyttning. Det börjar den 29 juni och sen kommer det att fyllas på under en veckas tid varje våningsplan. Det blir svårt att flytta in alla på en gång i och med att det är en hiss. Så att vi kommer att göra successivt här nu under försommaren.